så ser ni så nöjda och glada ut. Ja. Bara den. Jo, hej. Vad är det? Jättefint. Ja. Alexander, do you want to have some music? Kursen här fram i kordet och med det budskapet om alla människors väl och ve så sänder vi en extra tanke till Ukraina med den ukrainska musiken också i bakgrunden. Det har varit otroligt fint att få se er arbeta, den koncentrationen och det engagemang och glödande engagemang som Alexander har visat oss och bjudit på. Tack Alexander! Vi applåderar! Very exciting to see your work in your evil. we would like to thank you, and we would like to thank Hilde for your help. And I know you are not the man of many worldly things, but I have noticed that you like chocolate. So just a symbolic gesture from us to you. Thank you very much, Alexander. And you need some energy too to fill up with energy. You have lost this. Det var så fantastiskt. Thank you so much. Och jag tittade på klockan och det är exakt 2 dygn sedan vi gick ut ur kyrkan efter att ha mötts för första gången klockan 6 här i fredags. Och jag kan inte riktigt förstå vad ni har skapat här. Vi har fått en inblick i den här fantastiska ikonvärlden som är, det här pliktoprojektet är ju en så spännande sätt att ta sig an ikonmåleriet och väldigt speciellt, ett unikt projekt, ett unikt projekt when it comes to icon painting. Very interesting.